Jag ville bara presentera mig ordentligt. Vera Bengtsson, säkerhetschef. Det var ett bra tal du höll i mässen. Äntligen en kapten på Freja som kräver ordning och reda. Gör inte alla kaptenar det? Nej, det har varit lite si och så med det. Om det är någonting om personalen du vill veta så är det bara att fråga. Jag vet det mesta. Det jag vill veta tar jag reda på själv. Ja. Ja, det är ju beklagligt att kapten fick en sån här början. Tony Sjögren, han borde fått sparken för länge sedan. Han är rent ut sagt en odugling. Och det är det fler som är. Ja, jag har arbetat många år här på Freja. Och jag har sett det mesta. Margareta Lager är en annan man ska hålla ögonen på. Hon är en säkerhetsrisk. Tror att det hjälper att ha den där livvakten hängandes efter sig hela tiden? Egentligen är ju hon en gammal hemmafru. Att sådana kan bli styrmän, det är för mig en ren gåta. Själv har jag ju en gedigen polisutbildning i ryggen. Bengtsson har säkert viktigare saker att göra än att stå här och prata skit.